Stoicismen återvänder. 6 levande regler för vardagen. Av Idris Daweh. Stoicismen har fått ett oväntat uppsving. Från antikens pelargångar till dagens poddar, styrelserum och sociala medier återkommer samma idé: att leva stadigt i en ostadig värld. Men vad är det egentligen som lockar moderna människor, ofta mitt i bekvämlighet och överflöd, till en filosofi som förespråkar återhållsamhet, klarhet och inre disciplin? Svaret ligger kanske i dess kärna. Stoicismen anmärbyder inte flykt från livet, utan ett sätt att möta det, utan att gå sönder av det. För stoikerna handlade det goda livet inte om att dra sig undan världen, utan om att verka i den. Klokt, rättvist och med ett lugn som inte rubbas vare sig framgång eller motgång. Misslyckanden är oundvikliga. Framgångar är tillfälliga. Det viktiga är inte vad som händer, utan hur vi förhåller oss till det. Den romerske kejsaren Marcus Aurelius beskrev idealet så: var som klippan i havet. Vågorna slår mot den, men den står orubblig, och kring dess fot stillnar skummet. Stoicism handlar alltså inte om att gilla läget, utan att förstå läget. Klart, nyktert och utan illusioner. Här är 6 stoiska principer, utvecklade till konkreta verktyg för vardagen. 1. Fokusera på det du kan påverka. Den grekiske filosofen Epiktetus gjorde en enkel men avgörande uppdelning. Det finns saker du kan kontrollera och saker du inte kan. Det du kan kontrollera, dina tankar, dina handlingar, hur du bemöter andra. Det du inte kan kontrollera, andras åsikter, resultat, framtiden. Vardagligt exempel. Du skickar en jobbansökan. Du kan kontrollera hur väl du skriver den, men du kan inte kontrollera om du får jobbet. Stoisk praktik. Lägg din energi på det du faktiskt styr över och läst resten. 2. Skapa avstånd från dina känslor. Stoicismen förnekar inte känslor. Den lär dig att inte styras av dem. Att känna ilska, avund eller besvikelse är mänskligt. Men du måste inte agera på varje impuls. Vardagligt exempel. Du får ett irriterande mejl. Istället för att svara direkt, vänta 10 minuter. Läs om meddelandet igen och svara sakligt, istället för känslomässigt. Stoisk praktik. Fråga dig själv, är detta en reaktion eller ett genomtänkt svar? 3. Ge före att kräva något tillbaka. Den romerske filosofen Seneca skrev att man ska ge lika naturligt som man tar emot, utan beräkning. Problemet uppstår när generositet blir en investering i förväntningar. Vardagligt exempel. Du hjälper en vän att flytta. Om du tänker, nu står de i skuld, riskerar du besvikelse. Stoisk praktik. Gör gott och släpp sedan resultatet. Glädjen ska ligga i handlingen, inte i återbetalningen. 4. Öva återhållsamhet utan att göra en identitet av den. Stoikerna var inte asketer, men de var vaksamma mot överdrift. Det gäller inte bara mat, alkohol eller konsumtion, utan även behovet att prata om sig själv. Vardagligt exempel. Ät tills du är nöjd, inte övermätt. Tala i samtal, men lämna utrymme för andra. Dela framgångar utan att bygga din identitet kring dem. Stoisk praktik.
Behöver jag mer? Eller räcker det här? 5. Tänk på livets förgänglighet. En av stoikernas mest kraftfulla övningar är att påminna sig om att allt är tillfälligt. Detta är inte pessimism, det är ett sätt att skärpa närvaron. Vardagligt exempel. När du sitter med en nära vän, tänk, en dag kommer detta inte finnas. Det låter kanske dustert, men effekten blir ofta motsatsen. Du lyssnar mer, du uppskattar mer, du tar mindre för givet. Stoisk praktik. Se människor och ögonblick som något du har till lån, inte något du äger. 6. Sträva efter inre lugn, inte känslolöshet. Stoikerna var inte kalla eller avstängda. Deras mål var sinnesro, inte tomhet. De ville minska onödigt lidande genom att inte överreagera, inte jämföra sig ständigt, inte jaga ständig bekräftelse. Vardagligt exempel. Du ser andras framgångar på sociala medier. Istället för att känna avund, påminn dig om att du ser ett urval, inte helheten, och återvänd till ditt eget liv och dina värderingar. Stoisk praktik. Lugn är inte frånvaro av liv, det är närvaro, utan turbulens. Sammanfattning. Stoicismen erbjuder inga snabba lösningar, men ett stabilt förhållningssätt. Acceptera det du inte kan förändra, förbättra det du kan påverka och släppt behovet av kontroll över allt annat. Det är inte en filosofi för att fly från livet, utan för att stå stadigt mitt i det. Som klippan i havet. Alltså, stoicismen, den har ju fått ett helt otroligt uppsving på sistone. Den här urgamla filosofin, den dyker liksom upp överallt just nu. Så i den här genomgången, då tänkte jag att vi skulle kika lite närmare på varför. Och framförallt, vilka 6 praktiska regler den faktiskt kan ge oss i en värld som, känns allt mer osäker. Jo, låt oss hoppa rakt in i det. För det är ju en bra fråga, eller hur? Varför vänder vi oss mitt i all vår moderna bekvämlighet och överflöd till en lära som handlar om återhållsamhet och inre disciplin? Svaret verkar intressant nog ligga i själva oron i vår tid. Okej, så vi spolar tillbaka bandet. Långt tillbaka. Föreställ dig de livliga gatorna och pelargongerna i antikens Grekland och Rom. Det är ju här, mitt i all handel och politik, som filosofer som Zeno, Seneca och Epiktetos först började forma de här tankarna. Tankar som visade sig vara otroligt hållbara. Och sen hoppar vi fram tusentals år till precis här och nu. Och vad hör vi? Samma idéer! De ekar i poddar, de diskuteras i styrelserum, de delas på sociala medier. Den röda tråden är helt uppenbar. Vi letar efter ett sätt att stå stadigt när allt runt omkring oss gungar. Så, vad är då kärnan i stoicismen? Jo, precis det här. Det är absolut inte en filosofi som handlar om att dra sig undan. Tvärtom, det handlar om att delta aktivt i livet, men att göra det klokt, rättvist och med ett slags inre lugn som inte låter sig rubbas varken av framgångar eller motgångar. Alltså, den här bilden, den kommer från den romerske kejsaren Marcus Aurelius, en av de mest kända stoikerna, och den är så otroligt kraftfull. Klippan i havet. Det här kommer bli vår centrala metafor, och det är viktigt att förstå. Det här handlar inte om att passivt gilla läget. Nej, det handlar om att förstå läget, klart och nyktert, utan illusioner, och att utifrån det stå stadigt. Okej. Då kör vi. Vi delar upp de här 6 reglerna i 3 delar. Första delen kallar vi din inre fästning. Här ska vi titta på de 2 första reglerna som verkligen handlar om att stärka ditt tankesätt inifrån. Regel nummer 1, och det här är verkligen stoicismens absoluta grundpelare. Fokusera enbart på det du faktiskt kan kontrollera. Filosofen Epiktetos, han gjorde en superenkel men helt avgörande uppdelning av världen för att förklara exakt det här. Och den ser ut så här.
Ganska enkelt. Å ena sidan har vi det du faktiskt kontrollerar. Dina egna tankar, dina handlingar, dina reaktioner. Å andra sidan, allt det du inte kontrollerar. Vad andra tycker, vad som händer i framtiden, det slutgiltiga resultatet. Ta en jobbansökan som exempel. Du kontrollerar hur bra ansökan du skriver, hur väl du förbereder dig. Men om du får jobbet, det är utanför din kontroll. Hela den stoiska övningen är att lägga 100% av din energi på det du styr över och sen medvetet släppa taget om resten. Okej, regel nummer 2. Den här blir ofta missförstådd. Skapa avstånd till dina känslor. För det här betyder inte att du ska förneka dina känslor. Absolut inte. Stoicismen handlar om att lära sig att inte bli helt styrd av dem. Alltså att känna ilska eller besvikelse, det är ju helt mänskligt. Det viktiga är att förstå att du inte måste agera på varje enskild impuls. Och här har vi ett riktigt konkret verktyg för det, 10-minutersregeln. Du vet, du får det där irriterande mejlet som får dig att koka. Impulsen är ju att skjuta iväg ett svar direkt. Men istället, pausa, vänta 10 minuter, läs mejlet igen, andas. Svara sen med klarhet, inte bara med känsla. Ställ dig själv frågan, är det här en ren reaktion eller är det ett genomtänkt svar? Det där lilla glappet, det lilla avståndet, det gör verkligen all skillnad. Bra, då går vi vidare till del 2, dygd i handling. För när du väl har börjat stärka den där inre fästningen, hur tar du med dig principerna ut i den riktiga världen? Det är vad regel 3 och 4 handlar om. Och här kommer regel nummer 3 som handlar om generositet. Ge utan att förvänta dig något tillbaka. Seneca menade att vi borde ge lika naturligt som vi andas, helt utan att räkna på det. Problemet börjar ju när vi ser givandet som en slags transaktion, som en investering där vi förväntar oss att få något tillbaka. Och det är precis det som är poängen. Tänk dig att du hjälper en kompis att flytta. Om du gör det och tänker, okej, nu är de skyldiga mig en gentjänst, då har du redan bäddat för en potentiell besvikelse. Den stoiska approachen är så mycket enklare. Gör den goda handlingen och sen släpp det. Glädjen ligger i själva handlingen, inte i någon framtida återbetalning. Handlingen är belöningen. Regel nummer 4. Praktisera återhållsamhet, inte asketism. En viktig skillnad. Stoikerna var ju inga eremiter, de levde mitt i samhället. Men de var väldigt medvetna om faran med överdrift. Och det handlar inte bara om mat och dryck, utan också om saker som vårt moderna behov av att ständigt prata om oss själva eller jaga bekräftelse online. Och den här frågan, den är ett otroligt kraftfullt verktyg i vardagen. Nästa gång du står inför ett val, det kan handla om att ta en portion till, köpa den där prylen eller känna att du måste vinna en diskussion. Stanna bara upp 1 sekund och fråga dig själv, behöver jag verkligen mer eller är det här nog? Det är en så enkel övning i att hitta balansen mellan vad man njuter av och vad som bara är överflöd. Nu kommer vi till den sista delen, del 3, perspektivets kraft. Det här handlar om de 2 sista reglerna och de hjälper oss att zooma ut och se på våra liv med lite bredare blick. Okej, regel nummer 5. Det här är en av de allra starkaste stoiska övningarna. Reflektera över livets förgänglighet. Det kallas ofta memento mori. Och jag vet, det kan låta lite deppigt och pessimistiskt, men det är precis tvärtom. Det är ett verktyg för att göra dig mer levande och närvarande här och nu. Prova att tänka så här nästa gång du sitter med en vän du tycker om. En dag kommer just den här stunden inte att finnas mer. Återigen, det kanske känns mörkt, men effekten blir ofta den motsatta. Plötsligt lyssnar du lite mer intensivt. Du uppskattar stund lite mer. Du slutar ta den för given. Du börjar se stunder som något du får låna, inte något du äger. Och det förändrar allt. Och då är vi framme vid den 6:e och sista regeln. Den tar itu med den absolut vanligaste missuppfattningen om stoiker. Sträva efter inre lugn, inte känslolöshet. Målet har aldrig varit att bli en känslokall robot. Målet är att hitta sinnesro. Så vad menas med det här inre lugnet, det som stoikerna kallade apatheia? Jo, man kan beskriva det som närvaro utan turbulens. Tänk dig att du scrollar på sociala medier. Du ser andras perfekta liv och framgångar. Istället för att dras med i jämförelse och avund så kan du stoiskt påminna dig själv.
Det här är bara ett pyttelitet urval. Sen återvänder du till ditt eget liv, dina egna värderingar. Det är inre lugn. Inte att livet försvinner, utan att det onödiga bruset tystnar. Okej, då knyter vi ihop säcken. Stoicismen är ju inga quick fixes, inga snabba lösningar. Men vad den ger oss är ett otroligt stabilt ankare. Ett förhållningssätt som hjälper oss genom livets oundvikliga stormar. Och det kokar ner till det här. Först, acceptera det du inte kan förändra. Se klart och tydligt vad som ligger utanför din kontroll och sluta slösa energi på att kämpa emot det. Och sen rikta all din energi, allt ditt fokus på det du kan påverka. Dina handlingar, dina val, ditt förhållningssätt. Det är där din kraft ligger. För det är precis där, i det där utrymmet mellan vad du accepterar och hur du agerar, som du hittar din frid. Som sagt, det är inte en filosofi för att fly från livet. Det är en guide för att kunna stå stadigt mitt i det. Att vara den där klippan i havet.